Rolf, kan vi få ställa några frågor, tror du? Ja. Stämmer ryktena som cirkulerar här i Norrbotten att du har sökt jobbet som gynekolog här på Gällivare sjukhus? Ja, eller sökt och sökt. De kallar mig till anställningsintervju. Anställningsintervju? Hittar de inte mer kompetenta människor? De var tvungna att kalla dig som gynekolog. Ja, men jag förstår inte riktigt varför det ska bli en sån stor grej av alltihop. Jag tycker jag är kompetent nog. Nej, men som jag sa i intervjun, att jag har ju hjälpt mamma hela livet med hennes små och stora bekymmer. Det har du? Ja, men jag är inte en man som är rädd för att kavla upp skjortärmarna och gräva riktigt djupt i problemet om det är så. Eller hur? Nej, men som i somras till exempel. Då hjälpte ju mammas väninna Solveig. Hon hade ju problem med fukten. Det blev en total heldränering. Men nöjd det blev hon. Ja, och grannen Svea. Hon hade ju problem med skadedjur. Ja, hon är ju gammal tanten. 97 år. Så hon hade ju gått med det där i flera år. Men med en rejäl tvättning och en ordentlig utvädring. Ja, hon fick ju gå och ha öppet i flera dagar. Så försvann de. Så att du står här och kallar mig för att jag är inkompetent i yrket, det är ju att prata i nattmussan. Ja, men då är vi ganska nyfikna på vad de egentligen tyckte om din kompetens. Ja, jag fick jobb. Jag börjar på måndag. Hej på er!